Den här gången kommer vi vinna. Ja, nu har vi. Gick så jävla dåligt förra matchen. Vad har du för vapen? En M14 EBR. Ja, sitt still här, för de kommer ju längst bort där. Jag vet. What? Vem fan som skjuter? Det var motståndare. Ja, nej, det var en lagkamrat, menar du väl? Var det? Ja. Dags att röra sig. Är det vi eller de som skjuter ner i trappen? Åh, jävlar. Kolla ut där om det är lugnt. Ser ut som det har varit kaos. Bra, Seb. Tack. Jag stod öppet lite för länge där. Ah, shit. Håller du på med? Han kom bakifrån. Fy fan, var på tå. Det är, man måste se det. All the time. Ja. Sök min kuk. Fick dem. Kul för dig. Oh. Fan dog då. Jag kom in, ser han skjuter dig. Skjuter honom, vrider bort, skjuter den andra också. Det kanske är så. Hey, Bravo is under attack, guys. Det är dags att döda. Vad fan gör han? Han är ju helt jävla dum i huvudet. Den killen här. We just ran out of reinforcements, we're on its left. Damn it, we just lost Bravo.
Loading, loading! Kul! Så. Det var ju roligt! In the top. Nice, we just took Bravo. Da-da-da-da-da. We lost Charlie. It's the motherfucking D-O-double-D. Snoop Dogg. Vart är du? Jag är på D. Jag kommer dit. Jag tar D. Delta has been taken. We took Delta. Det är en uppe i fönstret till vänster, Jakob. Va? Inte det här fönstret, till höger, till höger. Där ja. Där fönstret var den jävel. Han är där fortfarande. Jag ser den, ser den, ser den. Jobbigt läge. Fuck. Det gick bra. Det gick bra. Ta dem tillbaka. Det är inte bra. You got my cock. Lite gay, sådär, men... God damn it, they just took Delta. Helvete! Mot fönstret. Ja, jag vet. Skjut han i fötterna så kommer han. Löper killar över, två stycken! Åh, jag såg en av dem. Åh, jävlar! Tog igen. Vart skjuter han ifrån, Sebbe? Är han kvar på samma ställe, eller? Jag ser han. Tog igen. Jag tog han! Jag tog han! Han skjuter dem ifrån! Är det en kompis, eller? Täck mig, jag springer in. Loading! Jag tar skitmånga nu, jag poppar dem höger och vänster. Fick en, nu tar jag det. Gjort. Jag kommer in! Håll dig borta från fönstren. Stå kvar där. Någon jävel dog. Delta secured, good work! Men fan sköt. Damn it, we just lost Bravo! Kommer fler.
Garanterat. Stop it! Turn around! You're going the wrong way! I'm changing my magazine! Bravo is clear, we got it. Inte det deras spån? Jo. Oh. Life can be a bitch. Åh, jävlar! Oh shit! Oh, vad shit. Fan hände där? Det ja, nej, jag tog typ 2-3 stycken. Vi sprang in i ett så kallat en spånvåg. Fan. Jävla panikar vi. En kille kvar. Och jävla röjde dem. Det var att vi tog, alltså... Vi var 3 stycken ändå, så lyckas peppra på dem ganska bra. Ja, jag pepprade ett par stycken också. Det var jävla fint alltså. Fan, ska de förstöra el? Nej. Gör de inte det? Varför gör de inte det för? Jag förstår att de ska spränga. Seriöst? Så ja. Okej, nu måste vi direkt till det och försvara det. Nu kommer det slåss om det alltså. Men de kommer hinna ta det tror jag. Så kommer de att få en våg till. Lugnt. Det kanske är någon där inne som gör att de inte kan ta det. Tror du? Tror inte vi har folk där inne. Det är kört för dem nu. Hej, 17-5! Enkelt! Tog talibanerna! Nu omgång 2. Du vet att om du klickar in den här, du vet musrollen. Scrollen? Mm, nej. Jo, men den på musen. Om du klickar in den när du håller en handgranat så rullar den efter marken istället för att kasta den. Typ. Ofta? Ja, det är skitbra. Coolt. Så här, in i hål och grejer. Rulla in i hål? Ja, men om det är typ en öppning eller något, så här, en dörr upp, om du vill slänga in den så kan du så här, rulla in den till golvet. Mm, kanske du skulle gjort igår. Eller var det förr igår? Ja, det förr igår. Sötte den i dörrkarmen. Charlie is under attack. Oh. Jävlar. Fan. Vi åkte på torsken där ju. Var det? Ja, jag tog 2 stycken. Det var en tuff strid. Men det gick bra. If Bravo's in trouble, we got Hansel and Bravo. Sitta. Argon tog någon, så länge inte Argon dör så är det lugnt. Är det som gäller eller? En. De tar fan B. Shit, shit, shit. Det var en kille här i spånen typ. Jag sköt han i ryggen. Hey, we just lost Bravo. Är du kvar vid D eller? Ja, på ett ungefär. Jag lubbar in till D nu. De har en massa folk där, vi måste in och ta den. Så vi kan få in mer spawns. Vart är det? Oh, jävlar. Jävlar, skjuten. Vad hände? Såg du killen jag sköt eller? Ja. Dog han nära dig eller? Ja. Han dog fan vid fötterna på det. Fick han. Ah! Sniper till vänster. Det var första gången jag dog den omgången. Roligt. Men de andra är jättedåliga. Okej, vårt lag är ganska bra faktiskt. Ganska stabilt. Skillnad från deras. Nu kommer vi ta det tror jag. Ifall vi inte tar den så är det ju fan besviket. Ja, nu gör vi inte det. Fan håller du på med Jakob? Fan då. Skjuten genom bilen. Vi har en som tar en bas, vänta vart var han? B, han tar B. Det här är sista vågen. Ja, det är lugnt. Ja, men vi fick inga mer vågor. Fan, fick jag dödade en kill, men jag har
200 poäng. Ja, det är bra. Ah shit, det är ju fan en kille där. Men jag tog ju han. Fan, lugna ner. Ja, det såg väl inte jag. Han håller på att spraya mig i ryggen. Du, jag håller bort. Jag var allt under kontroll. Jaså? Sköt dem mot oss. Tror fan inte jag alltså. Jag tror fan inte du har allt under kontroll. Jag drar upp övervåningen och täcker dig. Nice. Covering fire. Här kommer det, det var ingen. Jag såg ingen. Tar du lugnt så? Jag vet. Hey, I gotta reload. Oh fuck, they got Bravo. Fick han. Aj. Vem? Jag vet inte. Där kapar en kille ner, vet du. Kuken! Helvete! Varför står han Mike och bara kollar på? Trött jag blir. Vi tar ju fan tre baser samtidigt. Nej, vi tar inte det. Vi har ingen inne på det. Har en kille inne? Nej, vi hade en kille inne. Vi har bara en kille inne på B. Men vi har tagit halva typ D eller något sånt där. Det är därför den blinkar. 23-7. Det ser bra ut. Spectating Ameno. Jotunheimer. We got Bravo. Bravo secured. En mot en våg nu. Det är nu det avgörs. Är det det? Nej, det är det inte. Men det börjar trappas man, ihop här. Alltså. Tar man några kills nu så är man ju klart. Ja. Klart som fan. Hinner vi ta någon bas med när liksom deras våg är slut, då är det lugnt. Ja. Jag läser där. Jag fick en. Tog en. Ja, har vi använt vår sista våg? Fan. Ja, den här sticker också. Tog en till. Jag dog. Fan, jag vet inte, jag såg inte vart han var ens. Vad gör Argon? Vad gör han? Jag ska följa dig. Håller du på med? Fuck. Vad gör du? Jag blir beskjuten. Ser men varför bytte du vapen? För att det tog slut kanske. Du får ladda. Helvete. Han tog fan honom där. Nej. Jag måste ta en basjävel. Jakob. Kom igen, fan. Alltså sånt här måste ta tid. Nej, du hade fan överlevt ifall det rushade. Nej, noobit. Hur många jävla spelare kan de ha kvar då?
Vi har en, två. Vi har tre stycken. Ja, du är fan ett helt gäng. Ja. Vi tar ju fan B. Läng kille där inne. Åh, så tog han inte honom. Men det gjorde han med nu. Gjorde han? Ja, han är alltså, nog... Det är killen alltså. Det är han som är killen i det här gamet. Nej, det är väl ändå jag. Nej. Skämtar du eller? Du är bara lallare så alltså. Får kills. Du är en spawncamper alltså. Va? Jag har tagit ett objektiv, han har tagit två. Precis. Fan, ingen skillnad. Nej. Nej. Kommer vi få spana nu eller? Kan vara så va? Nej. Fick inte. Om vi tar C kanske. Nej, gör vi det eller? Nej, det gör vi inte. Vi har ju fan bara en kvar som lever. Är det bara Meno? Ja. Jag tror på honom. Bra jobbat. Fan vad du jinxa! Ser du vem det är eller? Som dödade honom? Nej. Såg du vem det var? Nej. Makarov. Men Makarov med? Nej, det är han inte. Jag koll. Han sköt med Makarov. Ja, det måste vara det så. Jag ser ingen jävla Makarov i spelet. Makarov kunde inte skjuta för 5 öre. Jo, alltså lite smått sådär. På den här hållet. Vadå smått? Han kunde inte skjuta alls. Är det som gäller den? Ja. You tell me. Ja, jag löper mot det. Gör det. Det är så mycket dille på vägen dit. Vad dör ni för? Herregud, vad hade han på sig för något? Den där superväst. Åh, oh, nej! Delta has been taken, vi tog Delta. Så jag blir så jävla rädd när man dör. Man är så spänd och så. Nu jävlar! Akta dörren. De tar fan det, gör de inte det? De jävlarna. Tog han. Åh! De är där borta, Jakob! Rakt fram! Inte där! Rakt fram där! Nu ska jag attacha någon mer skit. Fan ska man göra? Ska man sätta på för skit? Nej. Armor. Heavy armor. Väst. Längre håll, du får lämna ett skit. Jo då. Men ifall jag ändå ska lägga dit någonting så kan jag väl lika ner. Va? Förlorar grejer hela tiden. Se då, det har ju varit... Ingen har tagit C någon gång. Såg jag.
Jag såg ju han! Fan! Det är såhär när man inte riktigt förstår att det är någon som bara... GG. GG! Not enough votes. Man, jag är AFK! Jävla muppar. Jag hör någon. Min lagkamrat. Då är det lugnt. Det är Sebbe. Det är bra. Nice, we just took Bravo. We've taken Delta. Någon var jättedålig på att täcka mig. Jag vet inte vem det var, men... Han förtjänar fan ingen guldmedalj. Jag var nästan nära att förstöra. Jag var borta vid E, var jag. Det kommer ju alla börja försvara den. Jag kunde ha tagit den i smyg där, men det är inte bra. Det gick ju bra för Argon. Han skötte det bra faktiskt. Helt okej. Skulle inte... Hamna till det läge från början. Fan, står du och spawncampar? Jag skulle till E och spränga den, men jag kom inte så långt. Ja, för att du stod och sköt på deras spawn. Det gjorde ju inte alls. Gjorde du? Ja. Klippa bort det. Japp. Japp. Du, jag går fan inte in där. Eller de kastar granater och grejer. Har de hets eller? Kan man klättra upp här eller? Nej, klart man fan inte kan. Jag sköt ju! Nej! Det var det jag hållde på med. Nej. Ja, okej då. Ja, det gör du. De är noll vågor, så det kan vi fan göra. Skit väl jag. Två stycken. Nu tar de ju B också. Som att det inte räckte. Aj jävlar! Åh! Skyddar inte västen. Sant. Den hjälpte mig. Jag är ju så jävla nära att dö. Åh! De sitter bakom varenda jävla planka gör de. Det här är världens längsta match. Du ligger etta. Fan då? Du är fan sämst. Ja, jag ser dina poäng men fan. Du förtjänar dem inte någonstans. Nej, nu blir det mission här. Jävlar! Jag ser den där. Hur många tog jag inte? Fan!
Helvete. Jag är ju officiellt den bästa spelaren. Jag måste... Ja, nu har de mer vågor än oss. Kommer det att sluta med att vi torskar, så vet du fan. Kan du förklara för mig hur det här kommer att gå till? Nu dör ju, nu skjuter de oss i spån, våran spån. Gör de? Ja, det gör de. Där är det jättebra där. Stå stäck. De ser ju när du rör dig, det är då de ser dig. Jaja, snackar så mycket skit, Jakob. Har ni ingen mer vågor? Nej. Kul för er. Oj, jävlar! Vart är de? Är det en polare eller? Jag skulle getta! Just det! Vad fan! Ja, kul. Är inte slutet! Vad fan! Nu jävlar! Vi krossar dem här. Fan vad tid det är. Ja, men matchen var ju 100 jävla timmar. Nej, nu har vi det igen. Men kändes som det. Helvete. Vart fan var han? Jag vet inte. Vi har Charlie, good work. Mm. Jag borde fått assistpoäng på den här tagen. Jag tog ju fan halva C. Men nej. Nej, jag tog inga kills, men... Tycker det bara var... Så det ska vara.
Nu jävlar. Nu drar vi in. Nu blir det röja. Ja, jag är på väg mot D. Fuck, hatar vi från. Satana, perkele. Fan. Oväntat att vi skulle vara där. Helvete. Ja, det rullar väl på. Delta's been lost. Fan vad bra. Täcker du det om jag springer dit eller? Ja. Jag försöker, men de kommer ju fan överallt. Jag ser ju inte alldeles heller. Nej, men täck så gott du kan. Det är en jävla här borta.
kommer genom den här gången på sidan där. Ja, nu skiter jag det. Jag springer vidare. Eller jag springer ner under våningen. Och bättre utgångsläge. Sitt snabbt. Nu tar vi det alltså. Kan han akta sig? Vad trött jag blir. Nu kommer alla bara. Sista jäveln kan vara. Han är en jävel som är AFK kanske. Nej. Det är faktiskt någon som lever någonstans. Vet inte vart dock. Det stod att de tog C. Most valuable. Va? Jag fick 9 kills. 3 deaths. Den där omgången. Tog ett objektiv. Totalt 45 kills, 17 deaths. 3 objektiv. Aj, det blir bra.